att jag inte gillar det här. Alltså det här är så jävla jobbigt. Så därför tycker jag att vi fortsätter den här bloggen i ett varmare land. När en bestämt Mexiko en vecka senare. Så, vi kör. B-roll. Leta efter sin bil. Hoppa lite min vlogg nu så du märker. Det är en ny dag och idag så dags jag upp igen. Ni som undrar vad jag jobbar med. Jag jobbar med Pärlestel just nu. Så här kan en morgon se ut för mig. Man åker ut på vägarna. Ja, just det. Som ni kanske märkt så har det hoppats ner den här vloggen. Den här vloggen har typ varit in nu i ungefär en och en halv vecka, två veckor. Sånt som händer, det är skitsvårt att filma här. För jag jobbar ju med något som är lite sekretess. Jag tänker att jag ska försöka besöka förut. Lägga upp mer grejer härifrån, men det är svårt. Vi börjar så helt enkelt. Det här är Mexico. Sådär, jobbet klart för idag. Nu ska vi handla lite. Då ska vi se. Jag ska fixa två saker. Tvål och bärs. Vi ska ha så mycket som det. Es bueno? De hombre. De hombre? Ja, men. De hombre, sí. Gracias, perfecto. Nu ska vi se. Alla länder är trevligare, så det är rätt nice. Men... varför inte? Vi testar. Perfecto. Gracias. Adiós. Adiós. Complete. Så, då är det klart. Skönt. Jag tappade bort min nya tvål förut, därför började jag det. Och som ni kanske märkte var inte min spanska den helt perfekta, men värt att säga och nämna att det går jävligt bra för mig nere med min spanska. Mycket bra som det går att ställa upp kameran utan stativ. Alltså jävligt vackert. Oh no. Det har jag inte sagt innan, men jag har ingen stativ till den här. Det är därför ibland så är det lite shaky. Om man säger. Det har inte gått helt perfekt, men jag hoppas på nästa som jag kommer lägga ut härifrån kommer bli lite bättre än den vad jag har gjort nu. Jag tänker så här, vi avslutar vloggen här. Kommentera gärna vad ni vill se härifrån. Jag har typ 4 veckor på mig att lägga ut videos. Hoppas att det kommer att göra mer än en i veckan. Kommentera gärna för vad ni vill se.
Och glöm inte att subscriba och tumma upp allt vad det innebär. Så tycker jag att vi syns i nästa film, helt enkelt. Tack för den här gången. Från Mexiko och Punta Perula.